Sändningen presenteras av jab.se. Kampsportskläder och utrustning på nätet och i butik. Kumera.se med Manus Tessitane och Mohamed Babadivan. Mohamed, du ska inte tävla imorgon, men kan du berätta lite om dina framtida planer? Manus kanske kan berätta. Ska jag berätta? Mohamed pluggar just nu. Så han kommer inte kunna köra i år, men förhoppningsvis nästa år kommer ni få se Foxy igen. Ja, då kommer vi se en farlig Foxy. Hur kommer du kunna kombinera plugget nu med träning? Jag får ju träning där på bussen på 2 timmar om dagen. Så det är kondition och styrka. Sen sparringen kommer jag fixa när jag kommer få någon match. Så du tränar 2 timmar om dagen, men du är inte MMA? Nej, då är det mest kondition och styrka. Tror du inte att du kommer tappa ganska mycket i långa loppet? Jo, men jag har inget val. Man måste ha en utbildning också. Man får göra det bästa av läget. Kommer vi se Mohamed nästa år? Kommer vi försöka få honom ut i de större galorna ute i Europa? Eller kommer vi se honom först i någon inhemsk gala i Sverige? Vi är intresserade av allt. Kommer upp stora matcher för Mohamed, så tycker jag att han är redo. Men just nu är vi mest intresserade av det vi får. Vad tycker du som manager är Mohameds främsta egenskaper som MMA-fighter? Han är tuff, stark, snabb, grym stående, grym på marken. Han är faktiskt en av de mest kompletta fighters i Sverige. Håller du med Mohamed? Självklart. Vad skulle du säga är din absolut främsta egenskap som MMA-fighter? Det är min psyke och teknik. Du tog fram det här märket du har på bröstet som även Reza hade lite tidigare. Vad är det för märke? Det är Islam. Nu klädmärke. Man slammar folk. Ingenting med islam att göra? Nej, för de som vill. Men det är Islam. Inför galan imorgon, är det någon match som du ser fram emot mer än de andra? Ja, det är väl Reza, Navid, Papi. Och Osama. Vad tror du är Osama-matchen? Vem tror du kommer vinna? Jag vill att Osama ska vinna, men det kommer vara skitsvårt. För att Hansen är ju... Jag behöver inte säga någonting om han. Så det är svårt det. Osama kommer vinna. Varför kommer Osama vinna, Manus? Jag vet inte om ni såg Alex senaste match. Lika hårt som Alex tränade har Osama tränat. Så hemligheten till svenskarnas framgångar? Det är hård träning. Hård träning i USA? Var som helst, men får de den rätta sparringen så kan de komma hur långt som helst. Har du tänkt åka utomlands någon gång, Mohamed, och träna med någon amerikansk, på någon amerikansk klubb? Han kommer inte in i USA. Nej, men när jag kommer till den steget att jag känner att nu måste jag åka utomlands, då kommer jag sitta med Manus och planera det, och jag ska åka någonstans och träna. Vart skulle du vilja åka? Finns det någon sån drömläge? Min drömkamp är att åka till Nick Diaz. Varför just Nick Diaz? Hans stil, såhär, jag gillar ju hans stil, och jag tycker det passar ju med hans stil, och hans... Jag gillar ju han, bröderna Diaz. Jag tror de skulle komma jättebra överens också. Nick Diaz och Momis. På vilket sätt, Manus? Vad menar du med det? Kan du ha någonting med dåliga vanor utöver sporten? Jag vet inte. Båda har ju fått lite varningar här och där för osportsliga beteende. Nej. Men båda är smarta fighters inne i ringen. Okej, Mohamed. Okej, Manus, tack så mycket för den här intervjun. Vi hoppas att vi ser mer av dig i framtiden, Mohamed. Sändningen presenteras av jab.se. Kampsportskläder och utrustning på nätet och i butik.